hej och välkomna tillbaka till min kanal. Jag håller på att koka ägg. Den här ugnen är, eller spisen är så jävla långsam. Så det tar ju typ så här en halvtimme innan vattnet börjar koka. Jag satte mig vid min dator men den har helt fuckat ur. Jag förstår mig inte på den för att den, alltså den är så jävla konstig. Och så kom det upp så här att typ datorn funkar inte för att det inte finns något minne. Går in och kollar. Där är minne. Så jag blev bara irriterad. Och så tänkte jag då, ja men då får jag radera lite filer. Så kanske det hjälper. Det går inte för hela datorn har lagt av nu. Den, bara för att, alltså det jag stör mig på är att varför kan den inte varna innan att nu börjar det bli dåligt med minne. Tycker den då, även fast det inte går att se. Och radera saker, annars så kommer datorn fucka ur och inte gå att använda och du kan inte radera saker längre. Alltså jag tror att när jag köpte den datorn, för att det var egentligen inte den jag köpte utan jag köpte en annan, den billigare varianten. Men sen så, jag tror det var, jag kommer inte ihåg var jag köpte den. Men så kom den aldrig och den blev helt försenad hela tiden och jag var ganska irriterad för att jag behövde ju datorn. Så efter att det hade gått ganska lång tid och jag fortfarande inte hade fått den hela tiden sköts framåt, och när jag hade beställt den så stod den att den fanns i lager. Så sa jag liksom det kundtjänst att jag ger mig pengarna tillbaka och så köper jag den någon annanstans. Och då blir de ju liksom lite så här bara, nej, det vill vi inte göra för liksom den kostar ändå 22 000 liksom. Så han bara, ja men du kan få den här som kostar 30. Och jag bara, ja men jag är inte intresserad av att lägga mer pengar. Så sa han, nej men du kan få den utan att behöva lägga till pengar. Jag bara, okej, ja men då tar jag den. Men alltså jag tror fan att jag fick något sånt här jävla dåligt exemplar som ingen vill ha. För att jag har haft så himla mycket problem med den datorn och liksom, den var ju liksom ny när jag köpte den, men alltså det har varit problem sedan dag ett. Men sen så är det så dumt också med datorer, för liksom så här, jag kan ju inte lämna iväg den, för att då kan jag ju inte göra det jag måste göra på datorn, så, och jag har ju liksom ingen annan jag kan använda. Jag kan ju liksom inte ha en dator till ifall den andra datorn inte skulle fungera. Och liksom, om jag ska lämna iväg den och då ska kolla på den och sånt, jag vet ju att den kommer ju vara borta i typ ett halvår. Och det funkar liksom inte, så det är bara så här att jag får bara leva med att den suger. Typ som vår dammsugare som vi nu har varit utan i ett halvår. Men nu har Rogge fått till godo presentkort typ, och så la han till extra pengar för att köpa en Dyson istället. Men den skulle, nu har hon sagt att den nog skulle komma den 12 januari. Då har vi varit utan dammsugare i mer än ett halvår och ja, vi kommer aldrig köpa någonting på Netonnet. Ingenting som är något sånt här som man liksom behöver använda, för så dålig kundtjänst som det har varit. Och att det liksom så här har tagit så lång tid, och att nu har vi ju haft turen att vi har en till dammsugare, men om man inte har det, vad ska man göra ett halvår utan sin dammsugare? Och liksom dammsugare är dyra. Det är inte så att man bara går och köper en helt random för att, oh, min andra gick i sönder och nu är den på service och jag behöver en till för att den kommer vara borta i ett halvår. Alltså, nej. Så det är därför jag liksom så här inte vill lämna in min dator. Nu har jag inte köpt den på Netonnet, men det kommer ju vara samma sak. Den kommer vara borta i hundratals år och de kommer säkert inte hitta något problem ändå. Jag pallar inte med elektronik. Det är så jävla frustrerande. Thank you.
Jag har ju varit väldigt seg och trött på senaste tiden, alltså mer än vanligt. Så idag så tog jag faktiskt på mig smink nu så att jag kanske ska känna mig lite bättre. Det brukar faktiskt hjälpa mig att komma igång lite om jag till exempel sminkar mig och tar på mig lite finare kläder. Jag ska rensa garderoben idag. Som ni säkert vet så ska jag ju göra om i sovrummet i januari. Vi ska ju köpa en byrå och så ska vi lägga över lite av saker om vi har garderoben i byrån och sådana saker. Och då vill jag gärna att det ska vara alltså utrensat saker som vi kanske inte riktigt vill ha mer. Jag rensar ju ganska mycket innan vi flyttade, men jag tror faktiskt att jag kan lyckas rensa ut lite till. Först innan jag gör det så ska jag bara, jag ska ta bilder på mitt hår för att jag har ju spelat in min hårrutin. Jag spelade in den igår och jag hann inte ta några bilder för att när jag var färdig med håret så var det väldigt mörkt ute, så då tänkte jag att jag gör det idag istället. Jag kan inte hitta mina eyeliner. Alltså jag måste ta tag i mitt sminkbord också någon dag. Rensa ut det jag inte använder och lägga saker i lite bättre ordning. För att jag hittar aldrig vad jag ska ha. Är inte detta ett jättekonstigt ställe att ligga och sova på? Så här, mitt bland skorna. Det ser ut som vi typ så här tvingat henne att ligga här. Som ett straff. Men alltså hon ligger här skitofta. Här är våra garderober. Här är denna första, så har vi ju massa hängande kläder så här. Sen här har vi ju hyllplan och sen såna här man kan dra ut. Och här har det ramlat lite och ja, inte så bra. Här har vi underkläder och strumpor och sånt. Och det är typ allt det som är i den här garderoben som sen kommer vara i en byrå. Och så ska vi sätta stänger här så att det kan hänga här också. För att jag föredrar att ha kläder hängandes. För att då ser man dem enklare och de blir inte lika skrynkliga. Sen här är bara sopsäckar med så här kuddar och sånt. Jag har lite av mina smycken där och en till sopsäck. Men den här går inte att öppna just nu för att det här står i vägen. Men denna ska ju upp på väggen och då kommer man kunna öppna den. Så då kommer vi kunna ha saker där. Just det, jag har även, alltså här är kaos för katterna ligger här och sover och drar de ner kläder och sånt. Men här är även en låda med kläder som är lite för små för mig. Så jag ska gå igenom dem också om jag verkligen vill spara allt som är där i. Allt som hänger är saker som jag vill ha kvar och som jag ändå liksom använder relativt ofta. Så här tycker jag ändå att jag har gjort en bra utrensning från början. Det är en massa grejer som katterna har dragit ner. Alltså den här. Den är fan jävligt full. Det var fan är det här? Okej, lite liten. Men jag tänker att denna kan vara bra att spara om man vill ha någonting på sig om man är på stranden eller något. Här är en jävla arbetströja som jag slänger. Sen här är, den här hade jag när jag tog studenten. Jag hade denna tröjan och sen en kjol som är likadan. Ett återkommande tema med alla de här skjortorna och överdelar, det är att jag kan inte stänga dem över tuttarna. De här är ju lite små för mig, men jag sparar de här också. För att det är väldigt lätt att vara flexibel i sin vikt. Och då är det väldigt dumt att göra sig av med kläder
som kanske kommer passa någon gång och så kanske de blir för små någon gång och sen kanske de passar igen. Det är väldigt dumt att göra sig av med kläder som liksom är för stora eller för små, för man kanske kommer kunna ha dem någon gång i livet igen. Alltså den här kjolen tror jag passar mig, så vi provar. Den kan jag ju ha nu också, så den behöver inte ligga i den här lådan. Okej, denna kan vi också spara, den är jävligt dyr. Köp på Zara, alltså. Jag vet inte, men jag förstår mig inte på Zara, alltså de har väl konstiga kläder. Den här köpte jag någon gång. Ja. Och sen så har vi kjolen till min tröja som jag hade när jag tog studenten. Men denna är lite liten för att den är storlek S. Alltså den passar ju midjan, men alltså jag kommer ju visa halva röven. Denna kjolen ska också spara. Och sen så är det Sebbes kläder. Så då har jag gått igenom hela och rensat ut några saker i alla fall. Och som jag tror att jag nämnde innan så rensar jag ju väldigt mycket i våra kläder innan vi flyttade. Alltså jag rensade ut så himla mycket kläder och skänkte vidare. Så att vi liksom inte skulle ta med oss massa saker i onödan. Jag tror nog inte att jag kommer hitta så himla mycket saker. Men här var ju ändå 4 plagg som jag känner att det är dags att låta dem gå. För alltså det är väldigt onödigt att samla på kläder som man liksom så här. Alltså jag handlade så himla mycket kläder för. Alltså jag kunde köpa typ 6 nya plagg kläder i veckan. Helt sinnessjukt. Så alltså jag har ju haft så himla mycket kläder. Men liksom så här grejer som jag har använt typ 2 gånger. Jag vet att jag aldrig kommer använda igen. Det är väldigt onödigt att hålla fast vid det. Då är det lika bra att göra sig av med det. Och sen behålla saker som man faktiskt tycker om. Alltså jag vill ju liksom inte så här ha en minimalistisk garderob. För att jag tycker ändå om att kunna välja på olika grejer. Jag vill liksom inte bara ha 3 tröjor och 3 par byxor. Utan jag vill ändå ha lite valmöjligheter. För att jag tycker ju det är kul att ha fina kläder på mig. Men sen så behöver det ju liksom inte gå till en överdrift. Där jag liksom har 30 olika svarta tröjor. 30 olika vita tröjor. 30 olika svarta skjortor. Alltså ni fattar. Man behöver inte ha så mycket. Och sen så behåller jag faktiskt kvar lite av sådana grejer som jag inte kan använda just nu. Bara för att jag vet ju att jag har ju gjort den missen innan. Att jag typ så här har gjort mig av med kläder för att de typ har varit för stora eller för små. Men sen helt plötsligt så har jag liksom varit den storleken igen. Och då vill man ha tillbaka kläderna för att man har tyckt om det. Och så måste man köpa nya. Så jag sparar ju på saker utifall att. Because you never know. Oh, sen så har vi ju här. Den här är ju så jobbig. Eftersom jag tog fram de här 3 kjolarna från den lådan också så ska de ju också in här. Jag vet inte riktigt om jag ska börja här. Okej, så här mjukisbyxor och sånt här sparar jag även fast som är inte ens mina, det är Sebbes gamla. Men det är ju sånt jag liksom, jag behöver ha det. Jag fick springa till köket för att det var en söt hund. Här är en med leggings och sen så har jag kjolar här, men jag har bara en kjol. Men då kan jag ju lägga in de här andra. Och här inne ligger min jultröja. Jag tror jag ska ha den på mig på julafton. Jag kan visa er den. Jag köpte den på Primark för flera år sedan. Det är sån här. Den är ganska söt. Fast jag har spilt någonting på den. Alltså jag tror faktiskt jag ska göra mig av med dessa. Fast de här har aldrig varit bra. Och blixtlåsen går upp hela jävla tiden, så det går liksom inte att ha dem på sig.
De här byxorna är jättefina, men alltså de knäpps med så här knappar. Så man kan inte ha dem på sig om man har tänkt att, eller om man är som mig, alltså jag blir uppblåst jätteenkelt. Alltså om jag dricker någonting och äter någonting så bara puff. Så då, om jag ska ha de här byxorna på mig så kan jag inte äta eller dricka någonting. Jag hade dem på mig någon gång när vi var iväg på en fest. Och det var tur att jag hade en tröja som liksom var lång så att jag kunde ha den över fast byxorna höll sig inte knäppta. De här passar inte mig. Så de borde egentligen ligga i den där andra lådan. Men nu gör de inte det. De här hade jag på mig första gången jag träffade Sebbe. Hon är också så här minne till alltså kläder. Jag kommer liksom inte ihåg någonting. Överhuvudtaget, jag har jättedåligt minne. Men jag kan komma ihåg exakta tillfällen jag har haft vissa klädesplagg på mig och vad jag har haft för outfit på mig. Det är jättekonstigt. Här har vi lite Molly jeans. Två par. Såna här hade jag ju på mig typ varenda dag alltid för. Så jag har med lite olika storlekar. Den här är storlek M. Sen så har jag dessa. De är också i storlek M. De här passar inte mig just nu. Och jag har Molly jeans. På mig just nu. De här är L. Så de passar mig nu. Men jag vet också att jag har de här Molly jeansen som är XXL. De här är alldeles för stora för mig just nu. Men de passade ju när jag köpte dem. Så de borde egentligen gå i den där lådan. Med kläder som inte passar just nu. Här är Sebbes byxor. Han har inga. Gud, vad var det? Siri. Fy! Vad gjorde hon? Hon välte ner airpodsen. Vem var det? Fy! Busebisen. Det var inte hon. Vad gör du där uppe? Det var inte hon. Run, Siri. Vad gör du där uppe? Hon bara, åh, är det mys? Vi behöver göra det. Ja. Alltså jag tänker att även där ser jag bara byxor. För han faktiskt har lite tröjor. För hans tröjlåda är lite överfull. Här vet jag att här ska jag behålla allting. För att jag har gått igenom det här ganska nyligen. För att jag inte får plats med grejerna. Och även fast jag reser ut massa så får jag inte plats med den då. Där har byrån vi ska ha. Jag får lägga det så här. Det behöver inte vara jättebra ordning. För som sagt, det ska jag göra så. Men nu så är det ingenting som har ramlat ner och sånt i alla fall. Så det är ju skönt. Här är denna så. Jag tror inte jag kommer göra någonting här för. Ja. Det får vara som det är så länge. En stång där. En stång här. Hänga saker. Och att jag kan hänga byxor. För att. Det, alltså, om de ligger ganska länge och sånt här. Det blir såna fula veck. Och till exempel om man har kostymbyxor och sånt. Det blir ganska skrynkligt när det ligger så här. Så att då vill jag kunna hänga mina Osebes byxor. Jag tycker ju mest om när det är som. Au! Jag bara tvingar. När det är som det är i den här garderoben att det hänger sånt här. Då ser man ju allting. Det gör man inte när det bara är intryckt sånt här. Och liksom jag är inte en sån här person som bara öppnar och letar. Utan jag, saker jag vill ha ska vara synliga. Så det är lite det som är tanken. Och sen så älskar jag ju att hänga kläderna i färgordning. Så att det är färgsorterat. För att, alltså, att titta in här. Alltså. Mitt huvud exploderar typ. Jag hatar när det är så här hull och buller. Och färger till höger och vänster. Och ingen typ här. Alltså, oordning. Hatar det. Det blev ju faktiskt inte så många. 5 plagg tror jag det blev rensat ut. Men det är ändå ganska skönt. För då har jag ändå gjort ett ganska bra arbete. Förra gången jag rensade. Jag ska gå och lägga dem i en sån här sånt här kärl som finns. Antingen som återvinner eller som skänker till olika organisationer. Oj, vad händer nu? Vad gör ni? Var det du? Eller var det Selma? Ingen vet. Selma är helt galen för solen lyser överallt. Alltså i natt. Jag vet inte vad fan som har
pågått. Men jag har vaknat så himla många gånger. Och jag har typ trott att det har varit något jävla bombdåd i vår byggnad. Alltså jag... Öppnar du dörren? Okej. Okay. Jag sa det till Sebbe innan. Han bara, ja, alltså det är någon som har hållit på som fan i natt. Typ att de har... Alltså vält saker och grejer. Och typ hissen har gått i ett. Alltså jag tycker så här. Att är det natt så använder man kanske inte hissen. Alltså självklart om man behöver. Om man inte kan gå i trappor liksom. Självklart att man får lov att använda hissen. Men om man kan gå i trappor. Känns det ju ganska självklart att man inte använder hissen. Och... Om man ska använda hissen mitt i natten kanske man minimerar det till de få gångerna man faktiskt behöver det. Alltså hissen har gått upp och ner konstant. Och Sebbe sa det, alltså det är typ någon som har flyttat. Det har låtit som någon har flyttat i natt. Jag har så här halvsovit. Och eftersom jag tar mina sömntabletter så är jag ganska borta på natten. Alltså typ så här, om jag går upp och kissar på natten så typ håller jag på att ramla för att jag är helt väck. Så jag är inte så här, jag bara mitt i allting. Men så pratade vi om det innan och han sa det liksom, alltså det är precis som att någon har typ flyttat mitt i natten för att saker har typ så här ramlat, alltså det har låtit som typ så här betongsaker och någon bara stått och slängt i marken och alltså det har varit jättekonstigt och hissen har gått upp och ner, upp och ner, upp och ner, öppnat, stängt, öppnat, stängt, öppnat, stängt. Och det låter så himla mycket. För i förra lägenheten vi bodde i så hade vi också så här hissen. Alltså väg i väg med vår lägenhet. Men där hördes den aldrig. Men här hörs det jättetydligt. Och vi har ju vårt sovrum precis väg i väg med hissen. Så att vi hör det jättetydligt. Men det har varit helt sinnessjukt. Alltså man flyttar man inte mitt i natten. Alltså man får väl ha lite... respekt till andra människor kan man ju tycka. Jag har typ inte sovit någonting för att jag har vaknat hela tiden av de här ljuden. Samma sak med Seba, han har inte sovit någonting för han har varit vaken hela natten. Men jag vaknade liksom upp och bara, alltså det har varit ett bombdåd i vårt hus. Och liksom jag vet hur en riktig explosion låter för att det var inte så jättelänge sedan som det var en explosion. Och det var ändå en jättebra, alltså en ganska bra bit ifrån oss. När det väl hände, men jag vaknade ändå av det och liksom såhär, man kände vibrationerna. Och det är typ så det har känts i natt, så jag var liksom helt övertygad om att typ hela lägenhetshuset skulle vara bortsprängt nu när jag vaknade. För att det har låtit så himla mycket. Jag fick ta ner den här nu för att den mår inte bra. Jag tror jag ska ha den på ett annat ställe för jag tror att den behöver lite solljus. Och sen så behöver den också att jag vattnar den lite oftare. För den här är helt uttorkad. Men som ni säkert förstår så är den väldigt jobbig att vattna när den hänger där för att jag når inte upp. Och sen så kan jag heller inte vattna direkt i för att då läcker det vatten. Ja. Ni förstår. Men sen så måste jag också sätta den någonstans där katterna inte kommer åt för att den är giftig. Den hänger lite snett men jag tror att det blir bra där. Mm, det känns bra. Min dator fungerar nu i alla fall så nu har jag kunnat radera lite filer i alla fall. Jag ska bara starta om det. För någon anledning så typ uppdaterar man inte att saker har försvunnit om man inte startar om det. Tänk att ha psoriasis på kungen. Tänk att ha psoriasis på kungen. Fy fan. Nej tack. Jag ska faktiskt ta och gå till Maxi. Och jag tänkte ju att nu när jag skulle ut och gå så skulle jag ta med mig kläderna. Men jag kommer inte gå det hållet. För där är såna kärl på det hållet. Men jag ska på det hållet. Så jag får ta det en annan dag. Men jag ska
jag ska inte ha något speciellt på Maxi. Jag tänkte bara gå och kolla lite på grejer och så här. Och så ska jag köpa popcorn. Vi ska faktiskt köra till Maxi imorgon och handla ganska mycket för att vi ska baka på lördag. Och så ska vi bjuda på mat och sånt. Så vi behöver handla till det. Så jag ska egentligen bara gå dit där för att jag har tråkigt och vill titta på grejer. Nu när jag har hunnit komma halvvägs så inser jag ju att jag har glömt mitt mobilskal med plånbok och sånt i. Så det var inte så jävla lyckat. Jag får bara ta en liten runda åt andra hållet och sen gå hem. För jag kommer inte kunna betala. Och det känns ju lite konstigt att gå in i en affär och inte köpa någonting. Särskilt när det är mataffär. En konstig sak med vår porttelefon, eller kod. Ibland funkar inte vår portkod. Vissa dagar så funkar den inte. Så måste man använda nycklar. Det är jättekonstigt. För sen, som igår funkar den inte. Idag funkar den. Och så är det så här, vissa dagar den inte funkar. Jag har ju sagt till en gång om att den inte funkar och då skulle de fixa den, men den funkar bara ibland. Hej. Sebbe boy har eksem. Så jag har fått vara läkare, kollat igenom och konstaterat vad det är. Och fått beställa shampoo, kortison och en annan kräm så att vi kan behandla det. Nu syns det typ ingenting, men här borta är såna här där man kan lämna in kläder och sånt. Där är typ myrorna, någon klädinsamling, någon annan insamling. Nu ska vi in på ICA och köpa popcorn. Middag, sa man om. Dessutom ska jag få delta på Emmas vakter. Och den blev betydligt mer dramatisk än vad jag... Kolla! Oj, akta! Nu klämde du ju svansen igen. Selma, vad har fuck den? Akta så ni inte klämmer er. Men om du testar att du står i vägen och ska öppna. Det är dags för mig att sova. Jag hoppas att ni har tyckt om denna vlogg. Ni får det så jättebra så ses vi i nästa video. Hejdå.